upp min stream bara. Vänta. Viktiga saker. Jag håller på att lägga upp min stream. Hålla. Hålla. Eller så där. Kill monster då. Monster. The fuck är monster? Kom murran. Connector. Connector till en window. Och det finns monster. Laggat till som fan typ en halv sekund innan när jag dog och sen dog jag. Loggade in Felix? Nej. Ja, just. Jag bryter bara. Jag tar lite FPS. Ooh. Nej, jag skojar. Jag bara, ska bara. Bara så. Men det är ju fucking Tai Lu Cloud 9. Och en skatefall och Mogström. Fan ska jag lösa det här. Men helvete. Ah, sorry Mog, jag tror nästan du... Det är nog fri att lägga ner streamen. Jag måste ju fan kolla på två andra. Jag är ledsen, men livet är inte lätt. Tappade coachen. Flasha med och flyga. Så kände dig här på 30 min. Ja. Ja, det var min decoys där som gjorde ett undan. Det blir jävligt bra, men ni kollar och spektator igen om du kan ösa sig med. En topp min. Hej då, Kalle. Hej då, Kalle, the talker guy. Trassla in sig i sin balle. Ja. Damn. Truth is real. Tack så kolla på Summer, han är het. Så, vart är monster på Mirage? Ja. Det är en team som har kollat, han kollar monster. Ganska tidigt på Mirage. Sen så en connector. Då är det my window. Jag räknar in av. Så du tog det då? Fet, ja. Is formos. Oh. Nej. Fett nej. Vi tar A-site, du säger nej. Traitor sauce. Short, short my. Of course. Hur fan kollar jag på två streams samtidigt? Plus mugg. Helvete, Lars Mosef! Du behöver ABB EOV. Båda kör overpass, så att ni inte gör det. Kimoran, det är nära nog. Då fucking du behöver nubs. ABB EOV. Mm. Ja, fan, jag hinner inte. Kula tvätt. Behöver någon av er ett torkat blad? Let's go, let's go! Mm.
universalfäste. Krull kan väl hjälpa till att finna sen. Hands, VP! Helvete vad dåligt kommentar från det. TF som har HP. 99 in Juan. Summer. One of them has literally one HP. Never mind, he's dead. City. Get some. Earl Sam. Fear not Team Higgsås. Nu tror någon startat Xbox. Ja. Let's go. Jag kör till Game Watcher på Xbox. Throwing a flashbang. Damn. Morgon maskinen. I'm throwing smoke. Jävla. Nära Steams browser med en stream och den andra är in-game. Ny short on the stairs. What the fuck? Short on the stairs. Summer! Oh shit. Summersby apple cider sauce. Du måste kolla mitt sms. PMS, MMS. Den är långt bort just nu. Saddest moss. Sorriest highl. Free highler. Inget var window. Connector. Va? Åke! Haa! Du missade ju Tailu Cloud 9. Casters började snacka om. Somebody Tailu. De bara, oh somebody that I used to know. Yeah.